Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu en vinnarfilm med mig, Alexander Söderberg. Det är jag som är ordförande för Vinnarskolan. Och Vinnarskolan finns ju till för att just ni ska få de verktyg som ni behöver för att bli mer framgångsrika i era liv. Och vad jag hade tänkt prata om idag? Jo, det här blir nämligen en uppföljningsfilm från den här filmen jag gjorde förra helgen inför Vasaloppet, Öppet spår. Det var ju första gången faktiskt som jag åkte Vasaloppet. Och det var väldigt mycket. Jag lärde mig från denna nya upplevelse och utmaning. Ja, inte bara utmaning och upplevelse, det var väl en pers skulle man kunna säga. I alla fall sista 3 milen. Och det här är ju saker som ni också kan ta till er, ni som lyssnar på det här. Och det är inte bara om ni ska delta i någon motionslopp som ni aldrig har deltagit i innan. Kanske ett maraton eller Lidingölopp eller något sånt. Utan det här är för alla er som ställer upp i en tävling någon gång. Eller någon annan form av utmaning där ni ställs mot någon annan. Så att det finns många områden man kan ta med de här lärdomarna som jag tog med från förra helgen. Men vilka var då de här 5 sakerna jag lärde mig från Vasaloppet och det öppna spåret? Jo, nummer 1 var det här med förberedelser. Det vill säga att vara väl förberedd inför utmaningen som komma skall. Jag åkte ju dit med min bror och åkte det här loppet. Och vi trodde att vi var väldigt väl förberedda. Men det visade sig att det var en hel del saker i förberedelserna som hade brustit. Först och främst så gäller ju det här med att har jag tränat tillräckligt mycket för det. Det tyckte jag att jag hade gjort. Jag hade ju förvisso kommit upp i det där minimumet av träning som man ska ha inför ett Vasalopp. Det vill säga upp till 25 mil eller strax därunder. Men jag hade kunnat behöva ännu mer. Sen har vi ju det här med valla. Jag hade väldigt dåligt vallade skidor och märkte hur jag tappade allt glid i utförsbackarna. Och kort och gott varenda kotte åkte om i utförsbacken där jag kände att jag stod still. Och så har vi det här med kläder. Det vill säga att klä sig rätt. Inte klä sig för varmt eller för kallt utan precis lagom. Och jag fick ju kasta om i mössan vid Risberg efter 3,5 mil för att jag var så varm och knäppa upp jackan. Så har vi det här med sömnen, att vara utvilad och ha sovit ordentligt innan en sån här utmaning. Inte bara kvällen innan men helst dagarna innan. Och jag kan säga att det hade brustit lite där. Dagen innan hade jag inte sovit alls lika bra eller gott som jag kanske hade behövt. Och natten innan, ja det blev okej. Eller precis tillräckligt men inte mycket mer än så. Så att väldigt viktiga saker det här. Att ta i beaktande att vara väl förberedd när du ska ställa upp i en tävling. Oavsett vilken tävling det är. Och skulle du inte ha gjort det så kan du i alla fall lära dig någonting från dina bristande förberedelser och ta med dem till nästa gång. Och vad var då den andra saken jag lärde mig från Vasaloppet? Jo, det är det här med tiden. Var alltid lite tidspessimist och tro att du har mycket mindre tid än du egentligen har. Jag kan ju säga så här att natten innan så trodde jag och min bror att vi kommer ha ganska gott om tid ifall vi går upp 3:15 i alla fall. Det vill säga 03:45. För att vi skulle åka från Sollerön till Mora för att äta transferbussen till Sälen. Men när vi väl kom på plats så fick vi parkera först och främst väldigt långt bort ifrån där transferbussarna gick. Så att den promenaden drog ut lite på tiden. Sen skulle vi stå i en kö för att komma på transferbussarna. Det tog en kvart, åtminstone 20 minuter. Och sen när vi stod på plats, satte oss i bussen, så tog det ju ett tag innan bussen hade fyllts och kunde åka iväg med alla entusiastiska skidåkare. Så att ja, det tog mycket längre tid än man trodde. Och när vi väl kom fram i Bergaby i Sälen så hade i alla fall jag som var i 3:e startgruppen eller startgrupp 3 eller 4:e blir det väl för att det fanns en startgrupp 0 också. Så att jag hade inte så jättemycket tid att hinna gå på toa och kasta överdagskläderna i containern och lite allt annat sånt där innan jag var tvungen att gå ut på startfältet och skida fram eller staka fram till min startgrupp. Och jag hade, kan jag säga, 30 sekunder till godo när jag väl hade rullat fram lite och jag kom ju sist. Eller fick starta sist i min startgrupp och ledde att jag förlorade väldigt mycket tid i den här första uppförsbacken.
Den här ökända där, det brukar bli som en stor bromskloss. Och mycket riktigt, det blev en bromskloss för mig också. Gjorde att jag tappade väldigt mycket tid. Så att ha det i beaktande. Var alltid tidspessimist när du ska ställa upp inför i ett motionslopp, idrottstävling eller vilken form av tävling som helst. Du kommer alltid vara tacksam för det i efterhand. Och en tredje sak jag lärde mig från det här Vasaloppet är att vara beredd på många oväntade händelser. Jag kan säga så här att jag tror det var 8-9 tusen som ställde upp i öppna spåret på söndagen. Och jag kan säga att med så många människor och varierande grad av erfarenhet bland deltagarna så händer det väldigt mycket grejer. Särskilt i början när folk står så tätt och kliver på ens skidor. Det är lätt att folk trillar till höger och vänster. Kanske att du får någon framför dig i spåret som trillar rätt framför dig. Eller ska byta spår och trillar. Kan vara en stav som bryts av och du kanske måste bryta tävlingen. Kanske trillar i utförsbackar. Den bredvid dig eller framför dig kanske trillar i utförsbacken och det blir seriekrock. Alltså det är väl så mycket som kan hända under en sån här tävling och som man inte är beredd på. Så du får vara beredd på att det kommer att ske väldigt mycket oväntat. Allting är inte bra, men allting är inte dåligt heller. Så att man får vara beredd på det i alla fall när man åker skidor, att det kan gå väldigt fort allting. Och rätt vad det är så står du på näsan i backen. Eller något sånt. Så att någonting att ta i beaktande. Väldigt mycket kan hända och allting kommer inte att gå precis som man vill. Och man målar ju alltid bilden framför sig innan man ska åka ett skidlopp eller delta i ett motionslopp. I vilken idrottsgren nu kan vara att det här kommer att gå så här och så här är bra. Och man har ju nästan målat upp den här perfekta bilden av hur det kommer att bli, men verkligheten blir som sagt en helt annan än den man har önskat sig från början. Så att viktigt att tänka på också. Mycket oväntade grejer kommer att ske. Och det enda man kan göra när de sker är att gilla läget och ta sig vidare därifrån. Och lära sig någonting från det också. Har du inte den här inställningen så kommer du bli alldeles överväldigad av allt som sker och som du inte har planerat med. Och då kan man ju kort och gott bli galen. Så att var beredd på väntade grejer och gilla läget när de väl sker. Är väl mitt råd. Ja, och den fjärde saken jag lärde mig från det här, det är att inte underskatta saker och ting. Och i mitt fall så var det att inte underskatta distansen som du ska åka. Jag hade som sagt aldrig åkt 9 mil på längdskidor innan. Jag hade åkt max 4,5-5 mil tidigare. Och att åka dubbla distansen, det är väldigt långt. Jag trodde att jag hade kunnat föreställa mig hur långt det skulle vara. Men det var först när man hade åkt 5-6 mil som man faktiskt fattade hur långt det var. Så ha stor respekt för distansen, men samtidigt låt dig inte avskräckas i början av en sån här tävling. För när det står på skylten att det är 85 kilometer kvar till mål, då kan du inte heller börja panika och känna på eller föreställa dig hur jobbigt och hemskt det kommer bli, för att det tar väldigt mycket energi och oroa sig över sånt också. Så att man får ta en kilometer i taget helt enkelt när det kommer till såna här långlopp som Vasaloppet eller kanske Stockholm Marathon. Men detta gäller ju som sagt vad du än tävlar i. Vare sig det är schack eller kortspel eller alltså bridge eller idrott, you name it. Var beredd på att det kan dra ut på tiden och kan bli väldigt långvarigt. Så att ha en väldig respekt för att resan mot ditt mål kan bli väldigt lång. Men även där på tal om underskattning, underskatta inte dina medtävlare. Och överskatta dem inte heller, skulle jag vilja säga, utan försök ha en så balanserad bild av dem som möjligt. För att det jag upptäckte i Vasaloppet är att personer som ser ut att vara 25-30 år äldre än jag själv tror jag ju att jag ska slå hur lätt som helst i en sån här tävling. Men det upptäcker man att de är väldigt vana skidåkare, de har åkt där flera gånger innan och tränat betydligt mer än jag har. Och jag som sagt har inte lika stor vana vid skidåkning som dem. Så att bara för att jag slår dem i ett Lidingölopp eller Stockholm Marathon rätt som helst betyder det inte att jag gör det på skidor. Så att
underskatta inte dina medtävlare. Det som du är bra på ett håll, kan de vara jättebra på ett annat, där inte du själv är lika bra. Så att ha respekt och underskatta inte dina medtävlare. Ha samtidigt inte för stor respekt för dem heller. För att då det kan hända att du då förminskar dig själv och trycker ner dig själv och blundar för din egna förmåga och kapacitet. Så att det är inget du bör göra heller. Försök ha en balanserad bild av dina medtävlare som det bara går. Och då är det femte och sista saken jag lärde mig från Vasaloppet. Det är att lyssna alltid på kroppen. Jag tycker att jag gjorde det ganska bra den här gången faktiskt. För att jag tog pauser när jag började känna mig lite trött vid alla de här stationerna längs vägen. Det är väl 7-8 stopp tror jag under Vasaloppet. Jag stannade på 5 av dem. Eller det var bara 2 jag inte stannade vid. Det var den första vid Smågen och Mångsbodarna. För att där blåste det ganska kallt och risken var så att jag skulle hamna helt ur rytm när jag just precis hade börjat få upp lite fart. Det hade ju som sagt gått väldigt långsamt i början med mycket folk som rörde sig uppåt i backarna och det blev som en bromskloss. Så jag bestämde mig för att åka rakt förbi. Vid Risberg tog jag min första paus och det behövdes. Både där och på de andra ställena för att det tar rätt mycket att skida 9 mil. Och att lyssna på kroppen är det bästa du kan göra för att ta dig igenom. Man kände efter ett tag att det är kramp i händerna, det är kramp i underarmarna, det är kramp på andra ställen också. Så att jag får ta lite sporttryck nästa gång och stanna och vila en stund. Inte för länge för då hamnar man i rytm, men gör det som kroppen säger åt dig att göra. Den är väldigt klok och misshandlar du den så kommer det att kosta på längre fram. Så att, och detta gäller ju inte bara idrott och idrottstävlingar av olika slag, utan det gäller ju som sagt mycket annat du tar dig an. Att lyssna alltid på kroppen. Den är formad av naturen på ett visst sätt. Och när den säger ifrån så är det dags att börja lyssna på varningssignalerna. För gör inte det så kommer resultatet sen att bli mycket värre. Jag vet ju själv det eftersom jag övertränat många gånger under de senaste 10-15 åren. Så att viktig läxa, man lär sig från det. Att bara för att man vill köra på hårt betyder det inte att kroppen vill. Så bara för att huvudet vill betyder det inte alltid att kroppen vill det heller. Så att väldigt viktig lärdom att ta med. Lyssna på kroppen även om huvudet säger något helt annat. Det var väl allt jag hade tänkt dela med mig av i den här videon. Jag hoppas ni kan ta med er något från de här 5 sakerna jag lärde mig från Vasaloppet. Och de här sakerna kan ni som sagt ta med i andra idrottstävlingar, motionslopp som ni kanske funderar på att ställa upp i. Men även när det kommer till andra former av tävlingar som inte är idrottsrelaterade. Eller någon form av utmaning där ni ställs mot någon annan motspelare. Så ja, det här var allt för mig och tack ska ni ha för att ni kollar på den här videon. På återseende om några dagar.